Hej! Dagens lektion är obestämd och bestämd form i en text. Idag pratar vi om hur du använder substantiv i en text. Det kan vara svårt att veta när du ska använda obestämd eller bestämd form i en text. Här är ett tips på hur du ska använda obestämd och bestämd form. Kommer du ihåg vad obestämd och bestämd form är? Om inte, titta på videon som jag länkar till nu. Här är mitt tips. Första gången du nämner en sak eller en person i en text använder du obestämd form. Då känner vi inte till något om saken eller personen. Då är saken eller personen okänd. Alla gånger som du sedan nämner saken eller personen använder du bestämd form. Då känner vi till saken eller personen. Saken eller personen är känd för oss. Vi tittar på ett exempel. Här är en kort text. Det var en gång en prinsessa som bodde i ett slott. Prinsessan bodde ensam i slottet. Hon hade 12 snabba bilar. Bilarna stod parkerade utanför slottet. Vi har substantivet en prinsessa som står i obestämd form. Det är första gången vi nämner en prinsessa i texten. Därefter har vi ett slott. Det är första gången vi nämner ett slott i texten. Därför står det i obestämd form. Prinsessan står sedan i bestämd form. För nu känner vi till prinsessan. Vi har nämnt prinsessan en gång tidigare. Slottet står sedan i bestämd form. Nu känner vi till slottet. Hon hade 12 snabba bilar. Det är första gången vi pratar om bilar. Det står i obestämd form, plural. Men nästa gång vi nämner bilar så står det i bestämd form, bilarna. Nu känner vi till bilarna. Och det sista vi har är slottet i bestämd form. Vi känner till slottet sedan tidigare. Vi tittar på ett till exempel.
Exemplet är från ett recept. Häll 2 liter mjöl i en bunke. Ta fram ett decilitermått. Fyll decilitermåttet med mjölk. Häll mjölken över mjölet i bunken. Rör om ordentligt. Mjöl står i obestämd form. Det är första gången vi pratar om mjöl i texten. En bunke står i obestämd form. För det är första gången vi pratar om en bunke. Ett decilitermått står i obestämd form. För det är första gången vi pratar om ett decilitermått. Decilitermåttet står sedan i bestämd form. För nu har vi pratat om decilitermåttet förut. Vi känner till decilitermåttet. Därför står det nu i bestämd form. Mjölk står i obestämd form. Det är första gången vi pratar om mjölk. Sen står mjölken i bestämd form. Nu känner vi till mjölken. Mjölet står i bestämd form. För vi har pratat om mjölet tidigare. Och till sist så står bunken i bestämd form. För vi har pratat om bunken tidigare. Tack för idag. Vi ses!